Yo, what's up everybody? P5 is back on YouTube. Jag och Pichu håller handen. Det är Pikachu, okej. Okay. Tjena allihopa och hjärtligt välkomna till Pokémon-mästarna, a.k.a. PM. Here we go. Hejsan allihopa och välkomna än en gång. Hur mår ni idag? Mår ni bra? För det gör jag. Tralalalala. Hukedå. Jo då. Idag är det ju faktiskt en fin dag, höll jag på att säga. Nej, men det är det ju alltid. Idag fick jag faktiskt ett fanmail till. Och ja, alltså direkt när jag såg den här otroligt fina, ja alltså ni ser ju själva, alltså det, direkt när jag såg den, alltså smälte man ju direkt. Alltså man bara, oh my god, this is so cute. Jag vet, ja, det var liksom så jag kände liksom. Så har vi en pokeball, en great ball, en ultraball och en masterball. Jag hoppas det jag sa rätt nu, annars blir det pinsamt ju. Nej, men det här fina paketet kom till mig idag och det är väldigt, väldigt, väldigt fint. Verkligen, jag tycker om omtanken med Pichu, eller om det ska vara Pikachu. Ja, det är väldigt, väldigt gulligt i alla fall, och Pokémon-bollarna där. Och ja, det ser fantastiskt ut alltså, fy fan vad roligt! Jajamän! Ja, så vi ska helt enkelt hugga in på det här fanmailet idag och se vad som faktiskt ligger inuti. Jag har faktiskt ingen aning om, Det jag skulle säga var att jag faktiskt ingen aning om vad, vad jag kan vänta mig överhuvudtaget. Jag vet faktiskt inte riktigt vem det är ifrån heller. Så vi får väl se här. Oj, här har vi notes. Oh yeah, oh my god, vad grejer jag, alltså shit. Okej, då vet jag vem det är. I alla fall, vi fortsätter här, ska vi se. Vi kan ta upp allting bara först innan vi, shit vad han har mil. Oj. Nu ska vi se här. Han har ritat fantastiskt mycket fint här. There we go. Okay. Kan låta den ligga lite så i bakgrunden där, för den är fantastiskt fin där faktiskt. Så här har vi då själva paketet då. Massa Pokémon-bollar på det. På det. Och sen har vi någonting här. Vi börjar ju först och främst givetvis med den här. Alltså wow. Vilken kille. Tar upp brevet här så att inte alltså man ser allting liksom. All right. Here we go. Okay. Då står det så här. Hej PFM, det är David Konstenius. Det är David Konstenius, jag hoppas att du uttalar det rätt. Om jag inte gör det så förlåt mig, David, förlåt. Från Lund. Ja, är du från Lund? What the fuck? Så du bor i Lund alltså, men vad fan, då kunde vi ju träffas broder. Då kunde vi ju liksom, what's up, ska vi byta några kort liksom? Nej men fräckt att du kommer från Lund. I alla fall, David från Lund, jag vill bjuda dig på tre, wow. Jag vill bjuda dig på tre boosters plus en egen liten booster som jag har gjort själv, wow. Öppna den första du snäll. Och det är en Lugia på det paketet och jag lovar att kolla på videon när du öppnar paketet. Och tack för att du ville ta emot dem. Du, det är jag som ska tacka verkligen. Plus, vänd på pappret. Lycka till. Och sen har vi då en fantastisk målning här på mig. Jag ska fånga allihop. Och sen har vi Primal Kyogre. Wow. Och sen har vi också Primal Groudon. Måste ju säga att det är faktiskt fantastiskt bra ritat alltså. Häftigt. Tack så jättemycket David för det här fina brevet. Verkligen ett jättefint brev. Och väldigt fint ritat som sagt, alltså det är ju jäkla detaljer, alltså så skulle vi vända på det här. Oh my goodness. Lugia. Jäklar. Av David. Ja du. Otroligt snygg bild på Lugia här alltså. Du kan ju verkligen rita alltså. Fortsätt med det. Det måste lova mig. Fortsätt rita David, fortsätt rita. Otroligt fint, alltså verkligen. Tack så jättemycket än en gång för det här fina brevet. Det är ju, ja, fan vad fint. Då ska vi säga, jag tror vi ska öppna det här först då på, ja, custom booster med Lugia på, sa han ju, så att shit, herregud vad roligt. Här ser vi då, Pokémon Masters Booster. Det är lite coolt, Pokémon-mästarna liksom på engelska. Cool. Detta är några hemliga 9 glittrande hemliga glittrande kort från boosters jag dragit själv. Hoppas du gillar korten och tack. /David. Det kommer jag absolut att göra alltså. Riktigt fint boosterpack här. Så det är ju, ja, det är ju fenomenalt alltså. Ska vi se här om vi kan få upp det här lite fint. Man vill ju spara det liksom. Spara det som ett minne för livet. Så har vi då en fin Pokémon Masters. Åh, vad coolt, han har gjort Pokémon-bollen också.
Fan, vi börjar med detta kortet lätt alltså. Oh, special primus. Yes, det är jag. Jajamensan. Jäklar vad häftigt alltså. Kolla mina bollar. Nej, men... det är riktigt roligt. Alltså, det är fantastisk detalj på allting alltså. Wow, bästa kortet ever. Det ska till PSA, bli PSA-graderat. Och får den 10, då blir jag ledsen. Nej men David, tack så jättemycket för det här. Det blir bara bättre och bättre alltså, herregud. Vi lägger mig där för att jag vill ju vara med i bild liksom. Absolut, jag är där och jag är där. Jajamän. Nu kör vi här. Oh my fella bara, holy shit. Vi börjar med en sjukt fin Tangrowth faktiskt. Jag tror inte jag har sett den någon gång alltså. Jäklar, den var riktigt fin. Hallå, Tangrowth. Och sen har vi, extra drill i hallå också. Wow. Shit alltså. Och sen har vi, Who's that Pokémon? Damn, it looks so pretty. Har vi då tre stycken otroligt fina hallåkort från Black and White-setet. Wow, alltså David, tack så jättemycket för de här otroligt fina korten, verkligen alltså. Damn, men det här var ju bäst liksom. Men damn, men den här. Nej, tack så jättemycket, verkligen. Otroligt fina korte. Jag får en jävla massa Snapchat. Det är helt otroligt vad man får många Snapchat liksom när man spelar in, då passar det. Vi kollar på det sen. Okej, here we go. Då har vi alltså det sista paketet kvar här. Och det innehåller då antagligen tre booster pack, alltså det är helt otroligt. Och här ser vi också Pokémon-bollar i massor och väldigt roligt. Skratta nu barn, skratta. Oh, det här är så excited. Exciting menar jag. Exciting liksom. Shit, herregud vad roligt. Oj, och ser vi ännu mer Pokémon-bollar i pappret. Ja, det är fantastiskt. David, du är ju helt otrolig. Och här har vi då våra booster pack. Vi har ett från X och Y Baset med Mega Blastoise på. Vi har en från Roaring Skies. Och sen har vi då från Ancient Origins. Tre fantastiska booster packs som jag antar att vi ska öppna givetvis. Och 1, 2, 3, så jag antar att vi börjar med X and Y. Here we go. Det var faktiskt ett bra tag sedan jag öppnade X och Y-setet. Så att det här ska bli väldigt, väldigt spännande. Helt fantastiskt David att du har köpt booster packs och att du skickar iväg det till mig så här. Det är, wow, alltså på riktigt, det är fantastiskt roligt. Lägger vi booster packet sådär, jättebra. Sen har vi då en online-kod som ni faktiskt kan få. Varsågoda. Har ni den, ja. Har du kollat färdigt? Ska du skriva ner koden? Jag kan säga den tiden medan du skriver. 5CVMJ... Nej, vad skojar, det är klart du får ju pausa för fan. Du får ju pausa som alla andra liksom. Så där har du den koden. Man får ge tillbaka lite liksom. Så gör vi korttricket. Here we go. Se om vi kan få någonting skoj. Ja, det var ett skoj. Vi börjar med en fin Fletchling. Vi har en Shellder. Och sen har vi en Talo. Nice. Vi har en Timber. Släpp stocken Timber för fan. Vi har Pikachu. Det är inte helt fel liksom. Vi har Ledian. Den här är faktiskt riktigt fin. Det syns nästan att inte det är en rare. Tänk den i liksom hallå. Oj, oj, oj. Sen har vi också ett väldigt fint kort. Mr. Mime. Otroligt fint bakgrund på den faktiskt. And looking good. Och sen har vi en Gardevoir. Sen har vi en Aromatazibaza i reverse. Väldigt, väldigt fint kort. Looking very good. Och sen, mina damer och herrar, har vi en Simipour. Ja, det var inte så jätteroligt. Men ändå. Det är lugnt, vi har ett booster pack. Eller ett, vi har två stycken faktiskt. Två booster pack kvar här. Det hade varit kul om vi kunde få någon sån här super rare kort. Hade varit väldigt, väldigt roligt faktiskt. Och sen har vi då en kod till. Ska ni få den? Nej, det kan ni få, varsågoda. Ska jag säga igen? Nej, vad ska jag? Det är klart ni får pausa liksom. Något får ni fanta mig göra själv. Då kör vi lite Roaring Skies nu då, here we go. Vi kör på Binacle först, sen har vi en Spearow, nice. Vi har en Voltorb, looking pretty pissed liksom. Har han någonsin varit glad? Nej. Vi har en Dunsparzy, sen har vi en Gligar. Sen har vi en Tropius med bananer på käften, ja men vad roligt. Switch, vi har Glass, ja Glass har vi inte, Gliscor. Inkay i Reversed Hollow. Ja, jag tycker så synd om Meowth där liksom. Sen har vi en Ba-ba-ba-ba. Det är inte så jättekul heller ju. Fan, vilket oflyt vi har alltså. Kom igen nu. Sista booster packet. Lille vän. Ge mig en
Secret Rare, Ancient Origins. Ska vi se om vi kan få någonting skoj från det sättet då. Det hade varit nice med en full av hoopa eller en... Ja, oh, där fick ni koden direkt där, varsågoda. Eller typ en, ja, jag vet inte. Något bra i alla fall, det har varit jättekul. Kul! Here we go, Baltoy. Vi har Malamar, vi har en Golit. Looking pretty, liksom han ser helt vilsen ut. Vi har Ralts, vi har Persian. Riktigt fint kort faktiskt. Sen har vi Ace Trainers, eller Trainer. Förlåt. Förlåt, skadar mig inte. Vi har Special Energy. Darkness. Vi har en Ratum. Vi har, oh, snyggt. Versian i Reverse Hollow. Otroligt fint kort faktiskt. Och sen har vi, kom igen nu. En. Nej. Men nu är det Jeff. Fan, ingen Hollow. Ingen EX. Ingen Secret Rare. Men vad gör det när man fick den här? Va? Oj, oj, oj. Och de här, det var ju, oj, oj, oj. David, jag vill tacka dig så hemskt mycket än en gång för det här otroligt fina paketet. Jättefina presenter och framförallt brevet och att du har ritat och allting och verkligen lagt ner tid på allting. Ja, det är helt fantastiskt, verkligen. Och tack så jättemycket för boosterpacksen också. Det var synd att vi inte fick något sådär jättebra kanske, men det var skoj ändå. Och... Tack! Jag vill också passa på att tacka dig David för att du är så pass aktiv på kanalen. Det är jättekul att se dig kommentera på allas klipp och sådär liksom. Och att du tycker om det vi gör. Det uppskattas verkligen. Så tack så jättemycket än en gång. Och är det så att just du där som tittar nu, ja, jag pratar med dig och din syster och din bror samtidigt. Ja, och din mamma också. Är det så att just du skulle vilja skicka ett fanmail till Pokémonmästarna, så är det bara att kontakta oss på Facebook eller också Instagram. Så är det bara att slänga iväg ett PM där och ta kontakt med oss där. Så skriv vem du vill skicka till och sådär, så löser vi det helt enkelt. Så får du en fin shoutout på kanalen och ja, det är jättebra för oss alla liksom. Det är jättekul, jättekul. Nej, det här med fanmail är ju helt fantastiskt verkligen. Alltså man tappar hakan varje gång alltså. Tack så jättemycket för att kolla på den här videon. Och största tacket till David än en gång från Lund. Lite coolt att du bor i Lund, det är bra. Lund är, det är kungarna som bodde i Lund liksom. Fast nu bor ju inte jag i Lund längre, men jag bodde innan. Jag kommer från Lund och jag Lund represent liksom. Skitsamma, tack så jättemycket för att ni har tittat än en gång. Och ni är bäst, det är ni verkligen, jag älskar er. Puss, puss, puss. Det här var allting från P5 den här gången. Och glöm inte att fånga dem alla. Det här är Pokémonmästarna. Puts! Bodo, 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 a vile bloom, so dee, oh, da, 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 fokus! Hej då allihopa, ha det bra, puts!